Fredrik Dickov, nyförvärvet från Kristianstad, startande målvakt. En start, en vinst och släppte han bara ett av 28 skott förbi sig. Mantas Armalis, kanske den enskilt bästa Leksandsspelaren hittills. Ja, det är det. Han har gjort en fantastisk insats, framförallt mot Skellefteå på hemmaplan där han vinner matchen mot Leksand. Första teckningen, Mikael Rohoma mot Joel Lundqvist, som Lundqvist tar hand om. Leksand hinner byta dessutom. Kommer Knuts in igen, delar ut tackling, försöker i alla fall, men Folin stod otroligt stadigt på skridskorna. Här vänder spelet, då är det kanske ett läge här för Ryan Lash, men Mantas Armalis är i vägen igen. Ja, vilken dragning av Lash. Vad kylan är. Det var, såg nästan lite för enkelt ut, men han har den skickligheten. Karlsson i mitten, Inala håller i pucken, Jerry Inala, där kommer passet till Grönlund! Och Anders Grönlund gör en mål på Grönlund! Stund, så det fanns inget pulver i buggarna. Zachrisson spelar in och det kommer in! Kvitteringen! Quenwell! Du hörde rätt. Det var John Quenwell som gjorde mål. Ja, du tittar på mig med stora ögon. Det gör jag också. Rätt läge. Zachrisson. Kemper. Kato. Quenwell. Kemper för Zachrisson. Det är Östman på returen! Och Kalle Östman gör 2-1 för Leksand. Leksand kan göra mål i powerplay. Oj, vad fort den där pucken gick. Alltså, det är egentligen från Kate. En ny möjlighet, offensiv riktning. Här kommer en 2-mot-2 situation. Så blir det där. Är det ni? Ja, det är ni. Oj, oj, oj. Ashton gör hemjobbet. Snor pucken från Greco. Här kommer Ashton. Ashton håller i, spelar där borta! Och det är 3-2-ledning när Justin Klus nätar för Leksand. Men vilket jobb av Carter Ashton. Carter Ashton, det är hans mål hela vägen. Klusen, det är klubban i isen. Och Ashton som gör en väldigt bra match. Roma vill ha den i mitten. Roma får den. Roma. Nu för Lindholm. Åh, herregud! Lindholm kan skjuta också! 4 på Leksand. Oj, oj, oj. Jag här borta. Lasu som söker Rossell Olsen framför buren. Morsak. Johansson. Armali släpper det tur. Han klarar pucken där! Och Mantas Armalis är upprörd över någonting. Ja. Kampen framför mål och sen Norsak ut i hörnet här. Där får han upp till back och får igenom den här pucken. Får slut. Leksand vinner i Skandinavium. Leksand tar 3 poäng i Skandinavium. Mantas Armalis briljant i målet. Det blir 4-3 för bortalaget. 1-0, 1-3, 1-1. Mycket imponerande seger av Leksand på bortaplan.